ovanligt många sådana i år, eller hur? Ja, det är en väldig seger i år för det här att sjunga på sitt hemspråk. När till och med Sverige för första gången på 27 år väljer bort engelskan. Tauto Meitas är här med melodi nummer 11. Burman Laimi, en trollformel för lycka. Lettland. Burman Laimi för Lettland som en estetshow med väldigt stor budget.